Charlotta Sävenberg. Det var ungefär ett halvår sedan vi såg senast, men dock i en fjällstuga och inte ute i backen. Hur har året varit för dig? Väldigt varierat. Det var ju såklart tungt att få beskedet om att det var ett korsband. Men jag var ändå väldigt positiv och höll lågan uppe. Sen så operationen gick bra, det började bra. Sen så mötte jag på lite trubbel efter ungefär 3 månader. Och då var det ju mörkt. Det var svart. Det var dystert. Det var inte kul. Och det var mörkt och dystert hemma ute också. Så det var tunga tider. Men sen så började jag rehab på Capio. Och då fick jag väldigt bra hjälp. Och det gick väldigt fort framåt. Och sen dess så har det bara varit bra. Vad har du gjort för att hitta energin utanför gymmet och rehabövningarna? Hur har du liksom boostat dig själv? Jag tycker inte att det har varit jättesvårt eftersom att jag vet varför jag gör saker. När jag tränar och när jag rehabbar och när jag skaffar mig energi för att orka träna och rehabba. Det är ju för att jag vill vara här där idag och var jag kommer vara i vinter. Så motivation och energi har inte varit så svårt att finna. Jag har bara tittat framåt. Har du liksom passat på att under den här rehabperioden, nu kom ju covid visserligen in i bilden, men har du liksom passat på att göra någonting annorlunda som du kanske inte annars har tid till att göra? Jag träffar mina vänner mycket mer. Mina så kallade sommarvänner skulle jag nu kalla som mina riktiga vänner. Så jag har varit mycket mer med mina vänner. Sen så har jag varit väldigt mycket med mina hundar. Och jag har jobbat väldigt mycket mentalt, men mer med den privata Charlotta, inte skidåkaren. För det är ju väldigt viktigt att den också är i bra ordning. Så det har jag gjort. Vad var det som fick dig att inse att jag kanske måste ta den andra delen också, inte bara klockan och förväntningarna på prestation? Men jag har jobbat väldigt många år mentalt. Och det har varit med lite olika fokus. Och förra året så var det mest liksom prestation, hur jag ska tävla bättre. Och jag kände att det finns delar, eller jag vet att det finns delar som inte stämmer liksom privat. Så då tänkte jag bara att jag kan ju som inte gå på ett halvårs vila och inte göra någonting. Så då tänkte jag passa på. Och så jobbar jag med lite mentala grejer som jag tycker är jobbigt liksom i vardagen. Så det var som lite eget beslut och så tyckte han jag pratade med att vi ska fortsätta jobba. Så det var som en kombination. En Charlotta 2.0. Exakt. Snyggt. Mm. Jag är lite nyfiken på, nu har ju liksom försäsongen dragit igång på nästan allvar. Det känns som att det är långt kvar, men för er slalomåkare så det börjar ändå närma sig. Hur är status nu med knä och liksom åkning? Vart är du någonstans i din återkomst? Knät funkar jättebra. Alltså verkligen jättebra. Jag är jättenöjd. Åkningen funkar också jättebra. Det saknas lite timing, det saknas mycket fart. Men jag har inte börjat, eller jag har åkt skidor i 11 dagar. Så att jag har inte börjat pusha än. Så det är mest liksom teknik, jobba på positionen. Det som jag jobbade på förra året, fast då samtidigt som jag skulle åka fort. Så nu försöker jag använda tiden att verkligen nöta in position och linjeval och timing. Men den, ja. Det är lite kvar på. Men när du ändå hade ganska mycket tid bort från skidåkningen, hann du liksom stanna upp och analysera så här, jag misstänker att du håller på någon form av åkning i alla fall. Mm. Har du liksom fått en tydligare bild av så här, vad som krävs av dig för att ta nästa steg rent skidtekniskt? Jag kollade verkligen på allt förra året. Även fart. Det jag faktiskt insåg var att det krävs egentligen inte så mycket till för att det ska bli riktigt bra. Men det är svårt. Det är lite som ska till, men det är mycket jobb. Så jag har absolut fått en lite klarare bild på min tanke om hur jag ska åka. Är det någon speciell som du har fastnat över eller nu under vintern? Så här, någonting du har plockat upp lite extra som någon har gjort? Ja, men jag tycker att Noel, jag tycker att han åker väldigt fint och energisnålt och det ser ju väldigt lätt ut jämnt. Så skulle jag åka så skulle jag vara nöjd.
jag tänker mig just när man är på väg tillbaka och liksom ser att det har gått bra och sånt där. Hur gör man liksom för att hitta rätt balans i liksom gas och broms för att liksom inte stressa fram någonting? Mm. När man vill så mycket. Ja, bra fråga. Men jag känner att jag har tagit det ganska lugnt från dag ett sedan jag skadade mig. Så jag har ju sagt till alla i min avgivning att kom ihåg att påminna mig när jag börjar stressa att jag bestämde mig redan direkt att jag ska ta det lugnt. Och när jag tagit det lugnt, liksom lyssnar på kroppen i 10 månader, känns det ganska dumt att börja stressa nu. När jag ändå nästan kan ta på det första målet. Så man får faktiskt försöka vara lite vuxen och klok även om man inte alltid är det. Och så får man ta hjälp. Fråga tränare, fysio, föräldrar, kompisar, folk runt omkring. Vad hoppas du kunna själv känna när säsongen är över om vi pratar i slutet av mars till exempel? Men jag hoppas att jag ska kunna tävla som en vanlig säsong fullt ut och kunna ge allt, varenda tävling. Så jag vill ju ha åkt VM när den här säsongen är slut. Och jag vill ha åkt bättre än vad jag var i år. Och jag vill vara rankad topp 15 innan den här säsongen är slut. Så jag har ju ändå ganska höga mål, men jag har ändå tränat så pass länge nu att jag tycker inte det ska vara ett problem. Vad skulle du säga är nyckelfaktorn till att din målsättning ska bli verklighet? Men för mig är det viktigt att vara noga, lyssna på kropp och knopp, ta tillvara på dagarna. Och men att vara lite smart och faktiskt inte stressa, lita på det jag gör är tillräckligt bra. Att man får betalt för slitet om man gör bra jobb. Verkligen bara lita på mig själv. Det är det viktigaste. Bra. Säger vi kör hårt och lycka till.